Hej, Kevin Pettersson. Jobbar på Grästorps kommun. Har hand om återvinningen i Forshall, strax utanför Grästorp. Har även hand om jordtippen. På återvinningen i Forshall tar vi emot allt material. Sedan lastar vi upp det i containrar som skickas vidare på återvinning. Sen tar vi även emot kompost, jord, som skickas upp till jordtippen. Samlas in hög där som blir jord. Sedan tar vi även emot ris och grenar. Se till att komma till Forshall, OVC, så vi kan återvinna allt ert material. Så vi kan minska miljöpåverkan på allt nytt material.